Varje dag är ett äventyr, i varje fall om man heter Sniff och är en 23 veckor gammal labradorvalp. Ja, det mesta av dagen är ren kärrutin, rutin, men kanske just därför blir varje liten händelse som ett stort spännande äventyr. Hos oss har vi två slags rutiner, vardagsrutinerna och veckoslutsrutinerna. Veckoslutsrutinerna inbegriper en extra utomhusvistelse där mitt på dagen, då vi under vardagarna annars är på jobb. En utomhusvistelse som oftast inbegriper ett träningspass. Till exempel tar vi en dammi med oss till skogen och gör några apporteringsövningar. Ja, en dammi ja, är en cirka 15 cm lång stång som hunden på kommando hämtar och för ända fram till föraren. Sniff älskar att hämta dammin. Och det är just det i vår träning som funkar allra bäst just nu. Den här veckan har vi fått leva enligt veckoslutsrutiner hela veckan. I och med att barnen var sjuka och jag hemma med dem. Ja, Sniff tror nog att jag varit hemma för hennes skull och hon har belönat oss genom att hålla så gott som rumsren. Vi kan konstatera att veckoslutsleverne absolut passar bättre för Sniff. En sak jag tidigare nämnt och som numera hör till kategorin absolut nödvändiga investeringar i vår familj i vår hundhage. Och någon dyr investering, ja det var det inte för vår del, då vi lagom till Sniffs ankomst i familjen fick erbjudande att köpa Marits gamla hundhage till ett mycket vänskapligt pris. Ja, hundburar och andra tillbehör brukar ju annars ha en tendens att slå hål i kassan, men vi hade tur den här gången. Dessutom var hagen välbekant för vår goldenpojke pojke Bagheera, som tillbringat många stunder i den tillsammans med sina hundväninnor. Sällan har jag sett något projekt som engagerat magen så som just byggandet av hundhagen. Alla andra sysslor fick under två dygn ge vika. Och maken, ja han uppvisade en arsenal muskler jag tidigare aldrig märkt. Och vips, en varm julikväll, stod så 40 kvadratmeter hundhage klar. Med ingång väl ut i trädgården och in i huset, via hjälpköket. Perfekt! I synnerhet nu då det råder bästa hundväder. Mådde var vara att marken i hagen redan liknar ett paradis för mullvadar och att vi med jämna mellanrum får gå ut och plocka in strumpor och kalsonger som Sniff nappat med sig ur tvättkorgen som hon passerar på sin väg mellan köket och det alldeles egna utomhusrummet. Den här veckan har Sniff också deltagit i sitt första sammanträde då Kvarkens Retrievers viltspårskommitté samlades i föreningens klubbrum. Sniff klarade det hela med bravur, socialiserade med andra labradorägare och gnagade mellan varven på en elgklöv. En brist i Sniffs liv uppdagades dock i samband med hundmötet. Sniff kan inte gå i trappor. Och hur hon det? Vi har ju aldrig behövt gå i trappor och vi har helt enkelt glömt bort att träna dylika färdigheter. Den kvällen prövade vi två varianter. Först bar jag Sniff uppför och nerför trapporna. Inte så vidare lyckat, men efter en del lockande och mutande gick Sniff snällt i trapporna. Så slutade det äventyret gott.